kommer jag fälsa igen. Välkomna, ska du vara där? Varför faktiskt en hel serie här på kanalen. Idag ska vi göra något riktigt roligt, som vanligt. Det är så här vi ska göra en ny serie där vi kollar in varje match. Kommer lite highlights för matchen. Kanske eller någonting, vi får se. Men det är en video, det är en rugg mot SM-guld. En serie som en annan youtuber gör, fast med AIK, fotbollslaget då. Den här serien kommer vi gå ut på det jag sagt just nu. Och glöm inte tumma upp för det. Vad jag tippar i dagens match, jag tror det blir 4-2 tror jag det blir till oss. 4-2 mot LHC som vi möter. Och ja, vi klippar jag ska inte. Ja, då är vi tillbaka här i den här videon. Jag ska bara kolla in starten, då kollar vi in här. Där Simon inför som kör med center med ytterfåran Daniel Saar och Leon Briste. Eva bara kör med Tamelinho och Paolo Lallar, riktigt stark kedja. Och sen är Erik Andersson, Bengtsson och Mattsson. Och sen är Höglander Ferguson och med tillbaka är Adam Edström som är tillbaka. Backa är Samuel Jonsson, Niklas Hansson, Erik Jelina, Lukas Erkes och Jonsson, Lesen och Shearer. Och sjundeback är Johannesson och målvakt ikväll är Kristoffer Rifalk som kommer få chansen ikväll. Som sagt. Men om ni gillar, glöm inte tumma upp den så ses vi i matchen. We'll be right back.
Ut och Dennis Edelberg. Strax efter det att Halve Ola ledningsmålet för LHC. En hel del utvisningar hade ju vi också i den här första.
Så där så var matchen slut och det slutade 6-4 till oss mot LOC. Jag tycker vi spelar bättre, vi får lite för onödiga utvisningar. En del tycker jag inte ska vara utvisningar och så, men vi spelar bra, men det är som sagt första matchen och vi kan kommer spela bättre senare i säsongen. Samma sak med Linköping, jag vet inte om de kommer spela så mycket bättre i säsongen, men vi får se. Andra matcherna, jag tror faktiskt att Luleå vann sin match med 3-2, tror jag det har blivit nu. Just nu när jag spelar in. Och Skellefteå vann med 5-4 på övertid efter ett stort tapp. 4-1 tror jag det stod till 5-4 då. I förlängning och sen vann Frölunda mot HV på KDF med 3-0 helt enkelt. Men som sagt, det blev en lite annorlunda video. Highlight-video, det kommer inte se ut så här i framtiden. Det är liksom lite highlights. Det kommer vara mer annorlunda då helt enkelt. Men som sagt, om ni gillar videon, glöm inte tumma upp den, kommentera något. Prenumerera, stå på notisklockan för att inte missa något av den här serien. Rögle mot ett SM-guld. Så får du där ha det så jävla bra. Så kommer vi höras i nästa video. Så ha det fett. Och hej då.